Vissa dagar känns sin inte så bra. Och då kan jag känna mig lite deppig eller deprimerad, kallar jag det vildo. Och det är mutigt. Men då har jag kommit på ett en taktik. son jag kallar postit peppen, peppen Jag använder lite post son lappar som har olika vätska. Det det är ett system som funkar, faktiskt. Kom, kom, literan, kom jag ska visa hur det fungerar. Till exempel, om jag ska gå in i en rum som jag vet måste städas. Då, då sätter jag upp lappar så här och läser dem. Varje dag är inget problem. Och så går jag in så här. Hallå! Vad kul det ska bli att städa lite grann. Till exempel om det finns eh, mycket smuts tv och enorma vägnar då sätter jag upp en lapp och läser den. Du klarar av det säkert. Och Efteråt känner eh, oh, jag att jag klarar av det lite grann. Det är inga problem. Voy a lavar, voy a lavar, hacer el lavado. Voy a ver la junga o de ver el standing o el board. Hoy, blande en un ejemplo, til ejemplo de dos jaitamot, duele belihuri, de infru, mi fru, Virgital, que se hacen o Eduardo, es que Vi borde hos rikke ”Pappa mat, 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 helvete”. Och då, då kommer du fram till mikron, du tar fram en, en, en pirog från frysen, den är iskall. Du stoppar den i mikron, och det funkar inte, Mikro sänder. Va? Micro är sänder! Och du tittar på Porsche på Lapp, du är stark. Jag är stark faktiskt.